Hej. Jag tänkte att vi skulle prata lite om den här labben som handlar om att implementera Turtle. Och anledningen till att det kan vara en bra idé är för att den uppfattas som ganska abstrakt och lite klurig av många. För att det är ju oftast första gången ni gör någonting sånt här liknande. Så att jag ska försöka visa med en annan klass som är inte lika komplex men som ändå är lite sådär mystiskt abstrakt. Men först vill jag prata om den här mannen som vi ser på bilden här. Det där är alltså Seymour Papert. Och på 60-talet så uppfann han programspråket Logo och det var till för att barn skulle kunna öva programmering. Och den här plastgrunkan som vi ser här på bilden. Det är alltså originalturtlen och den funkar som så att den hade en penna under magen och när den pennan var lyft så ritade turtlen inte, men om man sa åt turtlen att sänka pennan och man sen sa åt turtlen att också gå framåt så blev det ju, som vi kan se här, ett streck på pappret. Så det är liksom detta som är vår tanke. Ni kommer inte se någon plastgrunka och ni kommer inte se någon sköldpadda heller. Utan ni kommer egentligen bara se själva strecket i de fall där strecket ska ritas ut. Så det kan också kännas lite kanske förvirrande. Men vet man om det så vet man att det är liksom själva strecket som turtlen ritar med sin penna. Okej. När vi då ställs inför den här Turtle-labben så får vi då en specifikation där vi då visar vad vi vill att er klass ska kunna göra. Och då tänkte jag visa en klass som är lite liknande. Och då tänkte jag visa hur jag tänker kring den klassen så att ni kan få lite grepp om hur det är tänkt. Här har vi en klass som heter Frog. Den är då tänkt att representera en groda istället för en turtle. Den här grodan har en x och en y-koordinat. Den här grodan är lite speciell om man jämför med turtlen för att den här grodan har det här vanliga koordinatsystemet som vi är vana vid från matten. Så att 0, 0 kan vi anta är i mitten på skärmen eller mitten på fönstret så att säga. Så vad ser vi då i specifikationen? Jo, vi ser alla metoderna som klassen ska ha. Alla de publika metoder som klassen ska ha. Det är vad vi visar när vi ger våra specifikationer. Och att gå från en specifikation till en klass är egentligen ganska enkelt. Och i labben som handlar om Turtle, där får ni faktiskt klassen given så att ni ska bara fylla i vad metoderna ska göra. Men även om ni inte hade fått det så är det ganska enkelt att gå från en specifikation till en klass. Det är nämligen så att ni tar alla metoder som står här. Alltså den där, den där, den där, den där, den där och den där och den där. Ni behöver inte ta med de här kommentarerna som står ovanför. Men det är väldigt viktigt att ni noga läser kommentarerna ändå, som då till exempel står i labbhandledningen. Så, om vi nu ska implementera klassen Frog i Eclipse då, hur gör vi egentligen? Jo, här har jag förberett lite. Och att gå från specifikationen till klassen är som sagt ganska lätt. Man skriver public class och sen så skriver man klassnamnet här. Jag har sagt att det skulle vara Frog. Sen påbörjar man klassblocket med en sån här krullparentes. Och den krullparentesen ska ha en kompis här på slutet. Så att alla metoder och attribut som vi senare kommer att implementera också. Allt det ska finnas inuti den här klassen. Det är väldigt viktigt. Man kan inte ha någon kod som är utanför en klass i Java. Sen tar vi alla de här metoderna från specifikationen. Vi skriver dem exakt som de står. Men vi sätter public framför. Och för varje metod, nu är detta en speciell metod för det är faktiskt konstruktorn, men för varje metod så sätter vi ett block till den metoden. Och ett block är alltså att vi har en målsvinge som startar och en målsvinge som avslutar metoden.
Så då gör vi som alla metoder. Public och sen exakt som det står, int get x. Och sen så ett block till metoden. Och här har jag då fått med mig alla metoder för klassen frog från dess specifikation. När vi har detta så har vi liksom skelettet för klassen och då är vi redo att börja implementera. Nu ser ni, om ni är uppmärksam här, så ser ni att jag får fel här vid getX och getY. Och det beror helt enkelt på att det står inte. GetX och getY måste då returnera ett heltal. Eftersom jag har skrivit inte. Och det är ju helt enligt specifikationen. Det ska stå inte. Men det betyder att vi måste returnera ett värde. Vi kommer att råda bot på de här felen sen när vi väl kommer igång och implementerar klassen. Så att tills vidare så bara ignorerar vi dem. Okej, då tar vi en liten snabb titt på specifikationen igen. Den översta metoden, den som har samma namn som klassen, det är konstruktorn. Och det är ju egentligen inte en vanlig metod, utan det är en alldeles speciell en som man bara anropar tillsammans med new när man vill skapa nya frågobjekt eller grodobjekt. Men vi ser här i kommentaren att den här ska se till att vi skapar en groda som befinner sig i punkten 0,0. Okej, den vetskapen ska vi ta med oss till vår kod när vi funderar på vad vi ska göra här egentligen. Okej, vi står här och vi vet att om konstruktorn anropas, då kommer vi hamna här inne och köra denna koden. Och då ska vi se till att vårt frågobjekt hamnar i punkten 0,0. Ja, det säger mig faktiskt då att vi måste ha koordinater i den här klassen. För att varje frågobjekt ska kunna ha sin egen unika position, så måste vi ha attribut i den här klassen som sparar varje frågobjekts unika koordinater. Attributen sätter vi ofta till private. Och jag döper dem till x och y. Private int y. För att det är ju x och y-koordinaterna står för, så då är det ganska bra namn. Det här betyder alltså att varje frog kommer ha ett eget unikt värde på x och ett eget unikt värde på y. Eller det är inte säkert det är unikt, men det är i alla fall ett eget värde som ingen annan kan komma åt eftersom det är private dessutom. Och så stod det i specifikationen att det skulle vara 0,0 från början. Att vi vill liksom att den här grodan ska vara i platsen 0,0 från början. Och då gör jag helt enkelt så. För att när vi skapar grodan så ska den vara i mitten på gräsmattan eller vad den än är som vi har den här grodan till. Okej. Syftet med konstruktorn, det är alltså att framförallt att sätta attributen startvärde, så att objektet efter att man har skapat det faktiskt går att använda utan att det kraschar eller utan att det andra metoder räknar fel eller så. Men vi går vidare så länge. Vi ska prata lite mer om konstruktorn sen, men vi går vidare så länge. GetX, vad är det? Jo, det är helt enkelt en metod som man kan använda om man har ett grodobjekt och vill veta var den befinner sig just nu. Då kan getX alltså då returnera x-värdet för var grodan är någonstans. Jag skriver mycket fel, men det får vi stå ut med. Return x gör jag. Varför behövs det? Jo, x-koordinaten för grodan är ju privat. Det betyder att ingen annan kan gå in och ändra den eller fiffla med den på något mystiskt sätt. Men däremot så kan ju alla, om vi har till exempel ett program där vi vill simulera hur 100 grodor hoppar över en gräsmatta, så kan ju det här programmet behöva veta var respektive groda finns någonstans. Så att därför kan vi behöva ha sådana här get-metoder som det kallas. Alltså metoder som bara returnerar värde på attributen så att vi kan få veta värdet. Så. Likadant då, get y ska då returnera värdet på y så att man kan få veta grodans y-värde också utifrån, så att säga.
Och det kan ju vara bra till exempel om man vill rita upp grodan på det ställe där den befinner sig. Och det kan vi ju inte göra om vi inte vet var den befinner sig. Nu har jag sparat då. Om man tycker att man har gjort rätt men inte riktigt få bort alla felen så kan det alltid hjälpa att spara. Och det såg vi här. Jag sparade och då kompilerade Eclipse om klassen åt oss och då försvann kompileringsfelen. Så att nu är de här metoderna helt okej. Okay, för att nu uppfyller vi det här kravet. Vi ska returnera en int och ja, det gör vi faktiskt också. Vi har return och sen där har vi en variabel som är en int. Så att vi kommer returnera ett int-värde här. Lite luriga metoder här då. Vi kommer till jump north. Hur ska vi tänka där? Ja, alltså den här metoden är alltså tänkt till att man ska anropa metoden när man vill att grodan ska hoppa ett steg uppåt. Som norr är uppåt på kartan. Och det är ju det när man implementerar metoder, att man måste alltid tänka på att koden som kör, det är det som ska hända om någon anropar metoden. Då ska det liksom påverka objektets tillstånd i rätt riktning. Och i detta fall, att hoppa ett steg uppåt, det innebär ju faktiskt att man, vi hade vanligt koordinatsystem. Och det innebär alltså då att man ökar y-värdet. Så jump north, om vi tittar i specifikationen igen, så ser vi att jump north ska hoppa ett steg norrut. Då gör vi helt enkelt så att vi ökar y med 1. Det finns många sätt att öka y med 1. Y är lika med y plus 1 är ett sätt. Oj, det blev inte så snyggt. Det tar vi till. Så. Det hade blivit samma sak till exempel att skriva y++. Ökar också y med 1. Eller y plus är lika med 1. Då tar man, det här betyder att man tar gamla värdet av y och ökar det med 1. Och det är ju precis vad detta också betyder. Vi tar det som ligger y just nu. Och lägger på 1 och så sparar vi det nya värdet i samma variabel. Okej. Ja, sen är de här ganska analoga. De här jobbar efter samma princip. Jump east då, det är ju att hoppa österut. Och österut på kartan, det borde vara där x minskar, eller hur? X är lika med x minus 1. Jag trycker Ctrl-Shift-F för att göra det där lite snyggare. Jump west borde vara att x då ökar. Så vi kommer västerut på kartan. Eller på gräsmattan. Eller vad det är vi har. X lika med x plus 1. Och söderut borde ju då vara att y minskar. Snyggar vi till det lite så. Ja, alltså nu har vi ju faktiskt gjort allting som den här specifikationen kräver. Och det kan ju kännas väldigt konstigt då. För att den här ritar inte ens ut någon groda. Det finns ju ingenting här som på något vis gör att vi ser en groda. Utan den här frog-klassen blir liksom bara som en container för att hålla information om var en groda befinner sig. Och det kan ju hända att vårt program ska vara helt matematiskt. Det kanske bara ska producera 1000 grodor. Som vi då sen ska på något vis simulera hur de hoppar runt i trädgården. Och så ska vi kanske få fram någonting speciellt då, för att få veta mer om deras beteende. Eller hur trashad trädgården kommer att bli. Vad vet jag. Vi kanske bara ska använda de här objekten för att räkna ut något matematiskt eller vad som helst. Men det känns ju lite konstigt det här med att vi faktiskt aldrig ritar ut någonting. Lite så kommer det vara när ni gör turtlen också. Men turtlen har ju dock en metod, forward, där det faktiskt handlar om att man ska rita ett streck om pennan är nere. Men nästan allt annat i turtlen är ju precis lika abstrakt som det här
är i den här grodklassen. Det handlar bara om att man ska representera ett turtle-objekt som håller stenkoll på sitt eget tillstånd. Så att jag tror att det kanske kan hjälpa er lite det här. Sen är turtlen mer komplex, kommer ni se. För att turtlen har inte bara x- och y-koordinat. Utan den kommer också ha en boolean för att hålla reda på om pennan är upp eller ner just nu. För annars vet den inte om man ska rita eller inte när den går framåt. Den har en riktning för att hålla reda på vilket håll den är på väg åt. Och sådär. Så att i turtlen finns många, mycket fler saker. Men jag tror att det kommer kännas ungefär lika abstrakt som det här. Okej, nu vill jag bara säga att det finns en del frågor som man kanske kan och bör fundera på när man håller på att lära sig det här. Frågorna ser ni här, men jag gör så att jag lägger svaren eller diskussionen om de här frågorna lägger jag i nästa film som jag döper till Frog del 2. Så besvaras frågorna där för att inte denna film ska bli allt för lång. Så vill ni, har ni inte full koll på attribut, vad är private egentligen, vad är static egentligen, så kan det vara vits att se hela eller delar av nästa film. Så titta på den, hej så länge.